Tjena mors. Jag puttar bak en lite tror jag. Visst är den söt min den här? Det kanske hon inte alls tycker. Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Det här blir inte en vlogg, det här blir inte en gravid vecka för vecka. Jag tänker bara att under tiden som jag, eller sen jag gick ut med att jag är gravid, så har det dykt upp lite frågor också där. Och jag förstår att folk är nyfikna. Jag kanske inte berättar allting varje gång i mina videos, eller saker som jag inte går runt och tänker på, bla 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 bla. Så jag tänker bara att jag har skrivit upp de frågor som jag har fått, så vi kan bara, jag berättar dem, eller läser upp dem och jag svarar på dem, och sen tänker jag att vi kanske kan släppa det därefter. Men som ni vet är min hud paj som alltid, så jag tänker att jag ska ta en ansiktsmask från min Maskaholic. Och jag läste på de här innan. Då ska den här Blue Marine masken vara den bästa, som är åter. Jag och det här. Nej. Kom igen. Yes. Jag har liksom fortfarande inte använt de här direkt. För att jag vet inte, jag är inte jättemycket för ansiktsmask, men huden behöver det, och då får man ställa upp som hudens bärare eller något. Okej. Men jag kan läsa upp första frågan. Jag med kladd liksom, det är inte riktigt min bästa grej, det kanske ni också redan vet, men jag gör det för hudens skull. Så jag ska bara ta bort det så vi kan läsa här. Nej Maximus, det här är inte till dig. Ja, den absolut vanligaste frågan jag har fått. Jag tror att jag redan har svarat på den. Men det är: varför valde jag inte abort? Jag har så svårt, jag vet inte riktigt vad jag ska svara på den biten. Därför att det är inte bara, för mig är det inte bara så enkelt att tänka så här att åh, varför valde jag inte att göra abort eller så här, för att vi valde, alltså jag och pappan till barnet gjorde ju beslutet tillsammans att behålla det här barnet. Och alltså man knyter väl an, eller jag knyter an liksom, när vi tog beslutet att behålla honom, då började jag ju direkt knyta an till bebisen också. Och för mig var det inte aktuellt att göra abort därför att pappan till barnet helt plötsligt ändrade sig. Då hade jag redan börjat bondat med bebisen. Och jag tänker så här, att en partner kan man alltid, man kan alltid ångra liksom olika kärleksöden i sitt liv. Men man ångrar inte ett barn. Så nej, det var liksom inte aktuellt för mig att ändra mig. Nästa fråga då, som jag också får höra jätteofta, det är det inte jobbigt att vara ensamstående? Det beror på lite grann vad man lägger i bemärkelsen med om det, vad är jobbigt. Jag går inte runt med förväntningar över att, eller jag går inte runt och tänker att jag skulle vilja ha det här, eller jag skulle vilja ha si, eller jag skulle, jag tror att om man går runt med saker, alltså förväntningar eller drömmar om saker för mycket, om det man inte har eller det man skulle vilja ha, då blir man kanske inte lycklig. Men om man istället alltså lever i nuet och ser det positiva och fina i det man faktiskt har, så blir det enklare tror jag. Så det kan vara jobbigt absolut att vara ensamstående stundtals. Men det är ju väl mer när man bråkar, för jag gillar inte att bråka med mina barn. Det är det värsta som finns. Det är, jag knäcks inuti liksom. Det är det som är jobbigt, tänker jag. Nästa fråga då. Saknar du inte att leva med någon? Saknar? Jag kan inte sakna någonting som inte riktigt har varit bra tidigare i mitt liv, tänker jag. Men jag kan längta efter det. Jag känner att en del frågor kommer liksom så här gå ihop i varandra. Men då får de göra det. Men jag kan känna så här, att det är klart jag kan känna att jag skulle längta efter att leva ihop med någon.
Men inte på bekostnad till vad som helst. Det som är absolut viktigast i mitt liv, över allt annat, det är ju mina barn. Och hörni katter, gå bort. Vart var jag? Jo, det viktigaste i mitt liv är mina barn. Och jag känner så här att, eller jag har ett motto tror jag i mitt liv, eller tror jag har det mottot, att så här, hungriga människor gör dåliga inköp. Och det gäller vad det än gäller. Om jag går runt och hungrar efter en relation, så kommer den relationen inte vara något bra. Och det viktigaste i en relation för mig, det absolut viktigaste som går före allt annat, det är mina barn. Den här personen som jag ska inleda en relation med måste förstå att mina barn alltid kommer vara mitt prio ett. Alltså alltid, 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 alltid. Så är det. Och ska jag inleda en relation med någon, så behöver även den personen prioritera mina barn före mig. Det är jätteviktigt. Jag vill inte känna att jag ska dras mellan mina barn eller en, relation, alltså en partner. Alltså det funkar inte, absolut inte. Och ja, så länge, alltså mina barn är 11, 13 och 14. Ja, och sen lille man i magen då. Men jag tänker så här att även om jag lever ensam under deras tonår, så är det ju inte många år kvar innan jag är redo att gå ut med mina vingar. Så hellre liksom att mina barn får en trygg och stabil uppväxt med mig, än att jag ska flänga runt och träffa någon som inte är bra för mig eller för killarna liksom. De är alldeles för viktiga för mig. Nästa fråga. Så det om jag saknar det, ja just det, saknar att leva med någon. Ja, alltså, den är så dum. Jag kan längta efter det. Jag kan längta efter att ha en vuxen att prata. Det kan jag sakna liksom. Att ha en vuxen att prata med när man kommer hem från jobbet. Dela lite så här livet. Ta en kopp te på kvällen med. Kolla på film liksom. Men för övrigt. Alltså. Det kommer när det kommer. Ja. En annan fråga som jag har fått ganska ofta. Det är. Skulle du ge pappan till barnet i magen en ny chans? Nej. Aldrig. Efter det som hände. Så. Alltså jag har ju gått relationsbehandling, jag vet inte om ni vet om det, ni kanske inte har följt mig så länge. Ingen som jag träffar får ha något ifrån mina barndomsmönster. Och när det som hände, hände. Så det var verkligen, jag skulle aldrig kunna lita på honom igen. Aldrig. Tänk er själv att man tar en tallrik, en hel tallrik, slänger den i backen. Den går, kommer aldrig, hur mycket man än försöker limma den här tallriken, så kommer den aldrig bli hel igen. Så varför skulle jag sätta mig in i en sån relation? Nej. Så jag skulle aldrig ge honom en chans till. Inte en chans. Hur orkar du? Har jag fått frågan också. Och jag vet inte riktigt vad som menas med hur jag orkar. Men hur jag orkar att vara gravid själv. Eller hur jag orkar med mitt liv. Eller hur orkar jag. Jag vet inte riktigt vad som menas med hur orkar du. Hur ofta har du barnvakt? Så här ofta. Så ofta. Aldrig. Jag har aldrig barnvakt. Så är det. Jag har inte haft barnvakt. Alltså jag har inte haft barnvakt på många, många år. Jag känner inte att jag behöver ha barnvakt. Det är... Så är det. Vad gör du när du unnar dig själv egen tid? Jag behöver inte ha så mycket för att unna mig själv egen tid, utan egen tid för mig är att åka iväg till mina vänner och ta en fika, eller att de kommer hit och fikar med mig. Alltså ta en kopp kaffe, sitta och snacka lite, ta en promenad. För mig är det egen tid. Eller så kan jag sätta mig och spela Animal Crossing på Nintendo Switch kanske. Lyssna på poddar. Gör jag. Ta gärna en kopp kaffe. Alltså jag vet inte. Jag känner inte så kräsen med att jag måste ut och flänga eller göra någonting. Utan det lilla extra i vardagen bara. Det är egen tid och även lyx för mig. Hur ser du på dating och att vara gravid? Alltså jag vet inte om det menas på huruvida jag skulle dejta och vara gravid. Det har jag gjort en gång. När jag väntade Victor så började jag ju dejta min exman.
Det gick bra då, men jag skulle inte göra det idag. Skulle jag inte. Och det är återigen därför att jag känner att mitt ansvar gentemot mina killar, det är så pass mycket större än att, alltså jag skulle känna mig typ egoistisk tror jag, om jag bara börjar dejta nu helt plötsligt. Alltså förstår ni vad jag menar? Mina barn är alldeles för viktiga för att jag ska gå ut efter mina egna behov eller mina begär. Så idag skulle jag inte göra det. Jag ser inte att det är något problem för andra som gör det, men alltså nej. Inte för mig. Kommer du föda ensam? Det vet man aldrig. Jag är typ nästan beredd på att jag kommer föda i badrummet. Men jag kommer inte föda med barnets pappa, utan jag kommer med min kompis. Som det liksom är planerat att en kompis följer med. Vad säger barnen om att få ett syskon? Ja, det var nog lite blandat. Alltså de här kattungarna. Maximus! Barnen, Viggo blev överlycklig. Han har ju tjatat i 7 år på att få bli storbror. Så Viggo blev överlycklig. En annan utav barnen, jag vill inte riktigt säga namn, men det första han frågade var typ så här: vad är det för gender? Så gullig. Och det tredje utav mina barn blev inte kanske överlycklig. Men jag tror att det börjar släppa lite grann nu med tiden. Samtidigt som de också har funderingar såklart. Och jag vet att alla tre killarna helst hade väl haft en lilla syster. Jag var nog den enda i den här familjen som ville ha en pojke. Men jag tror att de med tiden ser fram emot det. Fördelen att man är gravid i 9 månader, det är väl att man, även de hinner smälta det liksom. Men det är klart det kommer en omställning för allihopa liksom. Jag tar en sista fråga som jag också får rätt ofta. Det är: varför sminkar inte du dig oftare eller gör i ordning dig mer inför dina videos? Jag vet inte för vem skull jag skulle göra det. Helt ärligt. Ska jag sminka mig och göra ordning mig för att du som tittar vill kolla på något som inte är jag? Eller ska jag sminka i ordning mig mer för min egen skull? Det är inte heller riktigt jag. Alltså jag kan gilla att göra mig fin till och från, men jag är inte mycket för smink. Jag har smink och jag sminkar mig då och då. Och jag brukar ju vilja göra ordning mina ögonbryn, mina ögonfransar. För att slippa sminka mig. Jag tänker väl likadant egentligen när det kommer till alltså dating eller träffa någon och så vidare. Jag skulle själv inte vilja göra en coyote ugly på någon som alltså har gjort för mycket. För alltså sanningen kommer alltid fram. Det här är ju liksom jag. Jag är så här. Jag sminkar mig bassmink till och från. Därutöver så sminkar jag mig helst inte alls. Jag är ingen sån här fashionista. Jag kan ingenting om mode. Jag klär mig som jag vill. Det som är bekvämt. Jag är nöjd med hur jag ser ut. Och jag tycker inte att jag behöver lägga på smink för att göra mig finare. För jag tycker redan att jag är fin. Det är samma sak, att jag tänker inte heller på om jag skulle dejta någon. Alltså jag är demisexuell, pansexuell kan man säga. Jag liksom faller för kemin mellan människor, inte det här med utsida. Och det kanske är därför som jag också känner att jag skulle inte göra mig fin för någon annans skull. För att insidan på en människa gör utsidan vacker. Så tänker jag. Och jag har alltid tänkt så. Att dejta någon för utsidans skull, då blir man nog bara väldigt besviken. Det måste finnas någonting på insidan. Och det var jätte också, jag fick en sån här fråga från någon kille för ett tag sedan som skrev typ så här att men varför kan du inte tänka dig att dejta någon som är yngre än dig? För han var yngre. Och nej, alltså jag gillar äldre män. Gärna skäggiga och håriga, orakade, alltså ja, jag gillar betydligt äldre män. Jag är 35 och det får gärna vara gubbar som jag dejtar. Nej men, 50 plus helst. Funkar ju med 45. Alltså det handlar lite grann om personkemin också. Men alltså
jag vill inte träffa någon som har en vacker utsida idag där insidan förmultnar. Och för att jag, om jag tänker så här, att om jag ska träffa någon för att leva med någon, då ska det ju vara en människa som jag kan känna att den här vill leva med för evigt. Jag kanske tänker old fashion i den biten, men då får det vara så. Men jag tänker ju liksom att om den här människan har en fantastisk insida, så kommer utsidan alltid vara vacker oavsett hur gammal han eller hon blir. Och alltså, utsidan dras ju med gravitationen liksom. Ja, nej, så det, jag tänker att så här ser jag ut. Är du missnöjd, så tyvärr för dig, jag är inte det. Jag ser ut som jag gör, jag är nöjd. Och jag tänker att min framtida partner någon gång i livet, min lilla gubbe eller gumma, kommer gilla det jag har på insidan och inte nödvändigtvis vara besviken på att jag inte sminkar mig varje dag. Men det är, kolla mina brallor, det är allt som ni får idag. Nu ska jag ta av mig mitt smink. Nej, det var ju ingen smink. Mask. Jag ska ta av mig mitt, jag tänkte säga smink igen. Jag känner mig sminkad för att jag har kletet på mig. Jag ska ta av mig min ansiktsmask och jag ska fortsätta jobba. Men jag ville köra en liten kort snackis, eller en Q&A tror jag människor kallar det för. För att jag har fått en del frågor och vi bryter lite här gravid vecka för vecka, bla bla bla. Utan bara berättar, så här är läget nu. Så här tänker jag kring frågor och sånt. Jag hoppas att ni har varit nöjda. Har ni några andra frågor som jag inte har svarat på nu, så är det bara att skriva dem här nere om ni vill. Eller på DM på Instagram. Och där heter jag Ellidori Sandin. Och där de flesta som jag har fått, det är ju på Messenger via Facebook, där man har skickat mig. Så skicka bort ni vill, så tar jag med er någon gång framöver när jag har tillräckligt många frågor att besvara. Så jag hoppas att ni har det så bra. Sköt om er, så ses vi nästa gång. Hej då!